God morgon allihopa, jag är hemma hos min familj på landet som ni hör, lite hes. Har ju kört en hel del gig nu senaste tiden och ibland kan det bli så då. Igår var vi på Parken Zoo, min hemstad Eskilstuna, och vi drog en succépublik på 6200 människor. Det vill vi tacka jättemycket för. Vi tyckte det var hur kul som helst, träffa er alla och så. Och nu ska jag och min mamma, jag har precis tagit så här ingefära shot nu, det kan jag visa. Inte jättegod alltså kanske, men det duger i krig så att säga. Och man förmodligen ska hesheten börja släppa lite också. Gött. Vill du ha en kött? Vad gör du, Viktor? Ja, det är ju något husmortyp som du har. Vad är det jag gör för någonting? Du andas in ånga. För att? Halsen ska bli bra igen. Ja, det är bra. Alltså, jag svettas så jävla mycket här under, mamma. Det är bra för porerna också. Perfekt, jag sa precis. Andas in. Andas in. Hur länge? Dör här under. Så. Usch. Välkommen. Jag ser ingenting. Det här är alltså steg två. Den är för varm, men jag kommer bränna mig. Det skulle vara hett. Ja, men det skulle inte vara så hett så att jag bränner tungan. Mamma, vi skvallar min tunga, verkar det som. Men alltså, vi väljer lite kallt vatten och så. Ja, ja. Nu ser jag. Ah! Alltså det gör ju ont, det är ju det. Du ska inte dricka. För fan, lite. Ska ta livet av mig. Och gubbarna sa det till gumman sin: du ska laga mina byxor med det starkaste skinn. Ut i ändan om, ut i ändan om. Allt ut i byxorna i ändan om. Hej! Hej! God morgon! Är det bra? Hej! Är det bra? Ja. Hälsa på följarna. Hej hej! Hej hej! Har du virka? Ja. Vad fint det blev. Ja. Ja, och jag har virkat ute. Jag tänkte att vi ska åka till den där garnaffären i Torshälla. Och om det har billigt svart garn som man ska ha emellan. Men när jag var till affären, då sa Britta och Inga-Lill då. Åh, vad fin du är, så. Ja, ja. Ibland mina tror jag sönder, men varför? Så du får ju laga det då, eller hur? Ja. Och mormor hittade en tidning från igår. Eller hur? Spelningen. Jajamensan. Shit, vad grymt. Var du där och kollade? Ja. Vad tyckte du då? Jättebra. Ja, men hörru, tack snälla för att vi fick komma och hitta där frukost. Ja. Det var grymt. Nu är vi hemma hos min farmor. Hon har precis bakat nybakta bullar. Så himla gott. Både kanel och vanilj. Är det bra med dig? Ja. Upp och studsar tidigt idag. Jajamensan. Och du också. Och vunnit har du gjort också. Ja. Har du vunnit? Ja. Blev du glad? Ja. Skrek du till när du fick igen? Ja, just det. Jag gjorde det. Det var ett allmänt jubel. Men hur hade du köpt mycket lotter innan du vann? Det var bara 60 kronor. Ja, då var det en bra vinst. Ja, det var... Nej, vet du vad, farmor? Jag tar en kanelbulle nu, vet du vad. Nu kör vi. Du ser att jag var på blind date, förstår du. Har du varit på en blind date? Ja, blind date har jag varit på. Berätta. Ja. Hur gick det då? Ja, det var inte min typ, vet du. Var inte din typ? Nej. Men det var kul. Ja, det var ju roligt att se vad det var för någonting. Det tar inte god på mig nu. Det var jättetrevligt, vet du. Han var trevlig där, men det är absolut inte. Han skulle nog ha en sån här liten tant som bara gjorde som han sa. Ja, det är fint här ute på landet. Lilla huset. Vad står det? Bärsalund. Vad har du fått med idag? För göttigt. Bullar. Och vad har vi mer fått? Tostiga kaka, bullar, mjukpepparkaka. Ah! Bara massa göttigt. Och vi är på väg hem nu för P4, va? P4 Sörmland, radiokanal, sommarprat kommer hem till mig. Så vi pratar lite om mitt liv. Det är eländet. Nej, jag ska... Mamma säger att hon känner sig obekväm framför kameran. Är ni lite likadana?
Jag tyckte att jag var jätteobekväm när jag står så här på stan. Bara. Jag är hungrig. Var det skönt att få lite mat? Är det bra? Grymt. Ja, riktigt fint väder idag. Så där, dags för gurgning. Vad säger man? Gurgling. Omgång nummer två. Så jag har, den här gången har jag tänkt till. Mild yoghurt efteråt. Nu ska jag hälla i munnen och vatten. Det var riktigt starkt. Jag tror inte du ska ta bort det. Det bästa med att vara hemma, det var att man alltid hemma lagar mat. Så nu blir det oxfilé. Nej, fläskfilé. Fläskfilé, samma sak. Typ. Eller hur? Nu har jag en jättehärlig person här på besök. Hemma hos mina föräldrar i Eskilstuna. Berätta lite, vem är du? Hej, Kerstin Svensson heter jag. Jag jobbar som reporter på Sveriges Radio P4 Sörmland. Jag är frilans och sänder sommarserien i hängmattan. Och vad är det vi ska göra idag? Vi ska prata om dig i ett format som är 30 minuter lång. Så jag hoppas att... Vad sjukt, ska vi prata om hela mitt liv, typ? Hela ditt liv? Och jag hoppas att dina följare kommer absolut. Ja, det är klart. Ni måste ju gå in och lyssna sen. Jag kommer länka... Både, inte under den här videon, men en annan video sen. När ni kan lyssna på hela sommarpratet i hängmantan. Och även lägga upp på Instagram och bloggen. Sådär, nu är vi taggade. Nu är vi igång. Nu ska vi köra. Ni får lyssna sen. Jag är jättenöjd. Jag tyckte att det blev jättebra. Vi pratade lite. Och ska ligga här blött. Går det bra? Ja, absolut. Kan man vända den ut och in? Bara ska lägga en handduk under eller någonting. Jag tror jag hände en handduk. Jag kommer bli blöt i arslet annars. Hur mår du, Viktor? Jag mår bra. Hur är det att vara på hemma hos mamma och pappa? Det är skönt. Man äter gott. Gör lite jobb. Blogga lite, så YouTube där, lite. Så här liksom med armarna. Ah, så där, ja. Det är så jätteskönt. Hej. Hej. Jag är trött. Ja. Vad fan, jag ser helt sliten nu. Då är jag med. Så där, nu på landet i alla fall 24 timmar. Nu åker vi vidare till Lidköping. Är ni taggade? Yes. Kör vi. Okej, vad ska vi göra nu då? Jag ska sätta bil. Testa att sätta bilen. Cool. Du vill inte åka på. Nej, fan, tänk att fastna. Ja, vad kul att träffa dig, Viktor. Vi hörs. Tja. Okej, jag sitter alltså in i en biltvätt nu. Shit, väldigt speciellt. Sen är det... Där, kolla. Nej, men nu har vi precis kommit till Kungsör. Kungsör. Och Jamalde är här. Tja, Jamalde. Är det bra? Ja, det är bra. Är du taggad? Solen, det är 16 gig nu. Hej, kan du berätta om gårdagen? Vad gjorde vi? Slog vi rekord eller? Vi slog rekord på Parkens Ro! Hey. Vilken grej! Även fast vi är så här hes. Din röst blev mycket bättre. Tycker du det? Ja, vad skönt. Jag tänkte jag ska ta lite kortison ikväll också. Bra det. Fast ikväll kanske är dumt. Allsången imorgon kanske är viktigare. Sami står där borta och pratar i telefon. Axel går runt bilen. Vi är på väg. Vi ska till Lidköping idag och ha ett gig. Och här är vår turnébil. För er som inte har sett så ser den ut så här. Jag vet inte hur mycket man ser. I tv där uppe. Här sitter jag. Jag brukar alltid ligga här i baksätet. Med bälte på, självklart. Ja, såklart. Ja. Hej tjejer. Hej. Hur länge har ni stått här? Sen klockan sex. Sen klockan sex? Vad är klockan nu? Hej tjejer. Är det bra? Ja. Shit, jag har inte sovit som alldeles. Är det bra? Ja. Synd, ni är redan filmade. Sådär, då har vi precis checkat in på hotellet här i Lidköping. Lidköping. Det här hotellet är helt sjukt, ska jag tala om för er. Titta här. Här har jag precis fått middag. Och förrätt beställde jag toastkagen. Och sen till varmrätt. Kyckling med grönsaker och grejer. Det är helt sjukt egentligen. Och där är Sanna Nilsen. På Allsång på Skansen. Undrar om vi ska vara med där. Det vet jag inte faktiskt. Här är i alla fall hotellrummet. Det är livet det. Och här är vi i Lidköping. Någons larm har gått. Shit, vad fint det är alltså. Ej, shit, vad gott. Är det lite virre också? Är det bra?
Bra med dig. Tack mycket. God morgon ifrån Lidköping. Jag har precis kommit upp. Ska borsta tänderna. Packa mina väskor. Fortfarande sitter den här jävla hesheten i. Alltså, jag är alltså fortfarande hes. Jag fattar inte. Jag kan inte fatta att jag tappade bort dig. Säg var där du någonstans. Står och skriker ditt namn. Men om jag hittar dig och du bjuder med mig hem, så lovar jag. Så där, nu är väskorna packade och redo och vi beger oss mot nästa stopp. Falsterbo hos show. Nu håller jag på att glömma laddaren.